Ikväll tar vi upp ett av de mest omskrivna morden i svensk kriminalhistoria. Och det träffar kungen. Och då tar han sig för sidan så här och skriker: Arsus vi blessé. Jag är såren. Och så om året och man sa att det var svängdörrar på landets fängelser. Två vakter kommer upp, möter en beväpnad Tony Olsson som inte då är inne i sin cell. Magnus, den där, ta den där, ta. Och lagens långa arm når ända ut på fjället. Anton kan ju vara full. Förmodligen är de osäkra. De kanske har druckit. Och välkomna till säsongens sista Veckans brott. Du Leif, det här uttrycket lagens långa arm, var kommer det ifrån egentligen? Nej, det är ett gammalt uttryck. Alltså, polis får vi ju i dagens mening först på 1800-talet. Och det avser polisen, det är en sån där lagens långa arm, det är polisen. Ja. Men det uttrycket finns ju tidigare. I äldre tider har man motsvarande funktioner. Alltså det är kungamakten som styr. Va? Så att det är kungens förlängda arm. Okej. Okay. När han ska utöva sin makt och sådär. Och då har det så småningom översatt. Man, ibland förekommer också uttrycket lagens starka arm. The strong arm of the law på engelska. Eller the long arm of the law. Och i det svenska fallet talar man ju allt oftare om lagens långa näsa. Jaha. Ja, att de står där med lång näsa. Ja, okej. Okay. Ja, det är en liten ironisk historia. Ja. Och hur långt lagens långa arm når, det ska vi... titta på lite senare i programmet. Den är högst variabel skulle jag vilja säga. Veckans absolut mest uppmärksammade rättsfall är ju den misstänkte nätpedofilen från Göteborg som kan ha drivit en 13-årig flicka från Kumla till självmord. Och ikväll så kan vi avslöja att polisen i Örebro fick in en anmälan mot den här nu häktade mannen redan den 26 januari. Då var det också en ung flicka som hade blivit utsatt för sexuellt ofredande på nätet. Men vad hände med anmälan? Den anmälan tror jag, den kom aldrig ut. Så jag såg den aldrig här på roten utan den hamnade liksom i filtret där. Och jag tror att man, som jag fattar historiken här så inledde man inte förundersökningen då. Utan då tyckte man väl att det inte fanns uppgifter som gick att spåra där, i det läget, i den anmälan. Vad tycker du om det idag? Ja, jag kan ju inte ha direkt synpunkter på det. Det får ju den som fattade beslutet så att säga ha synpunkter på möjligen. Men så här i efterhand kan man i och för sig då tycka att det kanske hade varit läge att inleda förundersökning och göra det som möjligen kunde göras i den. Vem är det som är ansvarig för att ha lagt ner det här ärendet då? Ja, det är ju den som var så att säga jourhavande polisiär förundersökningsledare eller granskare då vid den tidpunkten där. Om ni hade utrett den här första anmälan och kommit på spåret då, lite tidigare, vad tänker du om det? Ja, det vet man aldrig. Man hade gjort. Alltså, att vi har kommit honom på spåret och fått honom och gripet honom, det är ju svårt att säga. Ja, polisen fick alltså in en anmälan mot den här nu häktade mannen redan i januari. Valde att inte inleda en förundersökning. Ja, en och en halv månad innan hon tar livet av sig och... Det, sånt där händer hela tiden faktiskt. För att de som sitter och tar hand om inkommande anmälningar, de har på sig ett starkt krav att gallra dem så långt som möjligt. Va? Mm. För anmälan hamnar inte hos... Och då händer det återkommande att
att man skriver av saker som med facit i hand så visar sig att det beslutet var helt tokigt. Ja. Så det är mycket illa naturligtvis. Men sen får man en ny anmälan 3 dagar efter att hon har dött. Mm, den här flickan som tar flykt av sig. Och då hamnar ju på rätt ställe. Va? Och nämligen hos den här roten som har hand om sådana här ärenden. Så då kommer den rätt från början. Och sen agerar ju de med berömvärd snabbhet och skärpa. För redan 3 dagar senare så har man spårat upp och gripit den här personen. Mm. Men det som gör det olustigt, det är ju det där första som då försvinner i hanteringen. Och det har förvisso hänt många gånger tidigare. Och betydligt värre ärenden faktiskt. När det har ett av landets mest uppmärksammade sexualmord. Mordet på Lilla Ängla. Mm. Det hade förmodligen kunnat undvikas faktiskt om man hade varit vaksam på det som redan låg i den polisiära maskin, så att säga. Om den här anmälan hade tagits på större allvar då när den kom, skulle man till och med ha kunnat förhindra det som hände sen? Det är ju en spekulation, men det kan ju i vart fall en spekulation som i vart fall inte går att utesluta. Anmälningar om sexuellt utnyttjande mot barn på nätet, de bara ökar. Och en metod för att komma åt nätpedofiler kan vara den som faktiskt Leif testade tidigare i år. Han gick ut på nätet under pseudonym, kallade sig för Finastina 13, och det dröjde inte länge förrän han fick napp. Vi har under falsk identitet så har vi gett oss ut för att jaga skurkar, och i det här fallet så har vi jagat dem på nätet. De beten vi har använt oss av, det är 2 stycken profiler på små tjejer. Föräldrarna har erbjudit nakenbilder på sig själv och antytt att han kan tänka sig någon liknande motprestation för Stina. Nu har föräldern nappat här. Nu har han skickat en bild här. Oj då. Det må man säga. Han ser betydligt yngre ut än 43. Wow. Är du helt solen nu? Kan kamma. Aha. Video från Fredde. Här är Fredde. I förkläde, 34 år. Fredde tycks ta det här från den humoristiska sidan, så jag tänkte bjuda in honom till mitt program. Helst inte. Videosamtalet med Fredde avslutades. Han avböjde alltså medverkan i programmet. Ja, det var inga problem för dig att hitta en nätpedofil. Nej, det var ingen konstant. Men i en rättslig mening så är jag ute på tunn is. För det jag ägnar mig åt är högst sannolikt en brottsprovokation. Va? Polisen får inte göra så här? Nej, det får de nog inte. Men det går ju naturligtvis att ordna till så att de får. Va? Och de här är ju lätta byten. De hugger hela tiden. Va? Det är som att hamna i ett stim. Va? Och man behöver inte vara så där särskilt förslagen. I andra länder så får ju polisen använda den här typen av brottsprovokation. Ja, mycket värre saker än så. Borde svenska polisen också få göra det? Jag är inte så glad i den här tekniken faktiskt. Jag är lite gammaldags. Jag tycker man busar ska man hålla på armlängds avstånd och helst längre ändå. De här är ju knepiga naturligtvis, så att vi måste hitta sätt att komma åt dem. Mm. Men det finns ju inget hinder mot att man lägger det på själva nätdistributörens ansvar. Och sen så tar man och kriminaliserar honom då för det fallet att han missar någonting. Mm. Och då är pengar kolossalt effektivt. Alltså det är nästan en hopplös uppgift att sitta och jaga barnporr och våldsporr på nätet. För det är så ohyggligt stort utbud. Va? Men distributören av det är ju hela tiden densamma. Mm. Och man då sa åt dem att varje gång vi hittar något sånt här så får du betala 1 miljon kronor eller dollar eller något sånt här. Va? Då skulle ju förtjusningen i den där hanteringen avta ganska dramatiskt. Va? Och det skulle bli effektivt. Va? Böter alltså, det är det du föreslår? Pengar är det som de här aktörerna som distribuerar. För det handlar ju om pengar för dem. Va? De har inga som helst moraliska värderingar som
som styr deras handlande, utan de är intresserade av att tjäna pengar, och om det plötsligt då drabbas av väldigt höga kostnader så tjänar de inga pengar, och då försvinner motiven för att hålla på med det. Och de sajter där barn är ute och chattar, de är i och för sig måna om att det inte finns pedofiler där, och de samarbetar ju faktiskt med polisen också. Ja, det gör de. Jo, det gör de. Men man kan ju naturligtvis sträcka ut det där i princip hur långt som helst. Mm. Så att, Du, Leif, något helt annat? Mm. I helgen så skedde en spektakulär rymning i Kanada. Med hjälp av en kapad helikopter så fritog man två fångar från ett fängelse. Och det är inte ofta vi ser fritagningar i Sverige, inte numera. 2004 var det annat, då skedde fyra stycken. Och mest uppmärksamhet fick fritagningen av polismördaren Tony Olsson från Hallanstalten i Södertälje. Jag insåg att det skulle bli ett par intensiva dygn med att hålla på med den här insatsen. Ja, det första jag tänkte var att nu händer det igen. Vi hade kamera i tankarna. Ungefär 180 länder hade kännedom om de här rymningarna ett par timmar efter. Rymningen ägde ju rum då det var en tisdag den 27 juli, strax före midnatt. Så jag klev upp vid fyra tiden, skulle skjutsa min yngsta grabb till Arlanda, och då får jag upp morgontidningen och ser då att det var en väpnad fritagning från Hall. En intern hade larmat och ville ha hjälp med huvudvärkstabletter. Två vakter kommer upp, möter en beväpnad Tony Olsson som inte då är inne i sin cell. Tony Olsson tar så småningom en av de här vårdarna som gisslan och ser till att tre medinterner då får komma ut ur sina celler också och ta med sig dem. Tony Olsson och några av de andra hade ju visat tidigare då en dokumenterad extrem farlighet i olika delar som vi naturligtvis var väl medvetna om. Och man får ju alltså vara lite noggrannare i valet av taktik. Man får fundera på vilka enheter som går fram var och så vidare. Man kan säga att motivationen sjunker i alla fall inte, även om den hade nog förmodligen varit väldigt hög, även om det inte hade varit en polismördare. Det är ju typiskt sådana här knutpunkter, broar och så vidare, där man då måste passera för att kunna lämna ett område. Sen har vi ju även då möjligheter att söka igenom fordon där vi då har anledning att anta att personerna kanske gömmer sig inom bagageluckor och så vidare. Rikslarm utfärdat. Under förmiddagen har polisen funnit flyktbilen in till en sjö i Sorunda trakten nära Hall. Och polisen håller just nu på att undersöka fordonet. Det första genombrottet var när vi hittade flyktbilen tidigt på morgonen efter rymningen. Därigenom var vi stärkta i våra antaganden att de fanns i närområdet. Vi hade ju insatsstyrkan, nationella insatsstyrkan ute, piketpersonal med hundpatruller, helikopter låg hela tiden över det här aktuella området. Så jag kan tänka mig att man kände sig väldigt stressad i den här situationen. Efter 18 timmar ger den första rymlingen upp. Han har gjort misstaget att gömma sig vid det välbevakade Totalförsvarets forskningsinstitut en dryg mil från Hall. Vid 10-tiden på morgonen dagen därpå grips nästa person. Han hittas utmattad vid en busshållplats i närheten. 3 timmar senare hittar man den tredje rymlingen gömd under en vägbro, och så han ger upp utan motstånd. Kvar är nu bara en person. Den tredje dagen åt fortsatte eftersök av Tony Olsson, som då var den som saknades. Sökandet pågick under natten och vi fick på morgonen dag 3 indikationer om att Tony Olsson då fanns möjligtvis på en gård i närheten. Ja, piketgruppen då kom ju fram till den här ladan, och då är det som en loge med en massa höbalar, och en av grabbarna går upp då och tittar och ser då att höbalarna, det är något som inte stämmer. Det är alltså urplockat ett antal balar för att då ge ett utrymme att gömma sig. Och när kollegan då lyser med ficklampan ner så ser han att någon ligger under där. Det var ju, kan man säga, tips egentligen som ledde fram till samtliga 4 gripanden från personer då som hade gjort oss uppmärksam på en del konstiga beteenden som inte riktigt stämde in
i det hela? Ja, när man har arbetat intensivt i princip i 58 timmar med vissa avbrott naturligtvis, så är man ju fortfarande igång och alla är nöjda över att man har fullgjort uppgiften. Ja, klockan 17.11 då så kom det ett larm in till ledningscentralen i Stockholm angående en fritagning vid anstalten här i Norrtälje. Men det dröjer bara en vecka. Sen är det dags igen. På eftermiddagen den 4 augusti anländer två bilar till Norrtäljeanstalten. Med hjälp av den ena slår man upp grinden så att tre interner kan ta sig ut till flyktbilen. Ja, det är bara att konstatera att det var ytterligare en rymning med också ett antal personer som betraktades då som farliga och var dömda då för grova brott. Och vi byggde ju i princip upp en liknande insats då som vi hade gjort en vecka tidigare med de komponenter som vi behövde då. Och sen avslutades då, kan man säga, rymningssäsongen 2004 med Mariefred och 24 september. Ja, fyra dramatiska rymningar på ett år. Det här satte press på kriminalvården och polisen. Ja, även på justitieministern om jag inte minns fel. Ja. Han hade ju ganska knepigt där. Det var Thomas Boström som var... Ja, precis. Ja. Jag skulle ha ätit middag med en av hans regeringskollegor, minns jag. Men den fick lov att ställas in beroende på att Bodström hade fastnat i svängdörren där. Moderatledaren Fredrik Reinfeldt krävde väl till och med hans avgång? Ja, jo, men det hör ju till liksom själva den politiska gudstjänsten. Mm. Så det är väl inga bys om. Men det intressanta är ju att i ett längre perspektiv så har inte... Ett längre, alltså jag talar över några tiotals år, så har inte rymningar ökat utan minskat. För det Bodström föreslog var väl ett superfängelse? Ja, precis. Och det var ju lite olyckligt tyckte jag. För att det blev lite på något sätt som att när man granskade situationen som sådan så var det nog bra, ganska så bra säkert på de redan befintliga. Men så bygger man då istället ytterligare en sån här anstalt enligt akvarieprincipen. Hur då? Alltså, ja, det är nästan omöjligt att ta sig därifrån. Ja. Och det är Saltvik-anstalten utanför Härnösand. Och så har vi då säkerhetsanstalterna då på Hall och Kumla. Ja, och Tidaholm också. Ja. Jo, det finns ett flertal. Och så finns det avdelningar även på andra anstalter som är säkra. Och det är ytterst sällsynt att någon tar sig därifrån. Ingen har rymt ifrån de här säkerhetsavdelningarna sedan 2004. Nej, men det beror ju på att man öser ju in. Och vi talar i storleksordningen hundratals miljoner kronor. Just hur har de gjort då för att göra det säkrare? Ja, det är ju den här fysiska biten som är avgörande. Att man, det är ju ingen konst att hindra folk från att lämna en plats. Enklaste sättet är väl billigast att hälla i dem medicin som gör dem inkapabla. Men nu, den möjligheten är ju begränsad på ett annat sätt. Och då murar, enkelt uttryckt. Dubbla murar också, va? Ja, alltså. Dubbla murar och taggtråd och allt vad du vill. Va? Mm. Och halva ens tid om man jobbar där, för de är ju lika inlåsta de. Det går ju åt till att öppna och stänga lås. Va? Krävs det en helikopter då som i Kanada för att ta sig ur de här nu? Ja, eller som i min tv-serie Goldtuppen som skrevs för 30 år sedan. Där man avviker faktiskt från Österåkersanstalten med hjälp av en helikopter. Så att, jag vet inte om kanadensarna snodde den idén därifrån, det tror jag väl inte. Men det går ju naturligtvis. Va? Men tycker professorn alltså att det är lite för säkert på dagens fängelse? Ja, det måste ju vara rimligt. Jag menar, 100% säkra anstalter går inte att åstadkomma. För vad du åstadkommer då är att du förflyttar den här farligheten innanför muren. Och där finns ju då mer än dels normala människor, vanliga människor. Det går ju en anställd på varje intagen i princip. Mm. Och då är det de som får ta över den här risken. Så att jag är lite varm anhängare av det där ventiltänkandet. Va? Det måste i någon mening vara rimligt. Man måste ge de här människorna någon möjlighet att lätta på det inre trycket. Antingen genom att de kan hålla sina förhoppningar om att rymma vid liv. Eller att man ger dem permissioner regelbundet. Mm. Du,
Nu ska vi besöka en av de vanligaste mordplatserna, nämligen operascenen. Mm. Och vi ska träffa en person som har både mördat och mördats många gånger. Hur många gånger har du dödats på en operascen? Jag brukar ju vara i den andra rollen. Jag brukar vara den som våldtar och mördar själv, eftersom jag då spelar man mycket på scen. Men ja, det kan vi ta sen. Carmen har jag gjort några gånger och längtar alltid till det slutet där man får liksom göra de där ljuden som är faktiskt... Jag är lite rebellisk på så vis att jag tycker att det ska höras att man dör. Några andra exempel? Du har fått en kniv i dig alltså? Något annat? Jag har skur i halsen av mig som fröken Julie och fick hjärnskakning i sjunde månaden. Jag ramlade från 1,5 meter och fick hjärnskakning, men det såg jävligt riktigt ut. Det såg mycket bra ut. Hur kommer det sig att det är så mycket mord på operascenen? Jag vet, jag kan tänka mig sådär om jag ska ge en författarsynpunkt, att mord är dramaturgiskt tacksamt. Och en operaföreställning är en komprimerad historia. Det handlar om 2-3 timmar kanske. Och då får man... Alltså i mordets natur ligger den där. Det blir en väldig utväxling dramaturgiskt. Det händer mycket. Vad säger du, Malena? Varför är det så mycket mord? Jag kan ju hålla med, fast med lite enkla ord säga att folk vill ha valuta för pengarna. Som du säger. Det är ju det du säger. Man vill komma dit, man vill inte sitta. Det är som en förlängd biofilm. Man ska ha allting på en gång. Man är där för att känna. Och vad ger mest? Jo, men det är väl mord på ett ganska, förmodligen ganska icke-logiskt sätt. Och mordvapnen tittas alltid direkt och man vet alltid vem förövaren är. Det är ju inte så många som vet det kanske, men du är en riktig operafantast. Ja, det är väl en sanning med modifikation. Jag är väldigt förtjust i italiensk opera, va? På det där enkla viset. Jag tycker om Puccini, Rossini, Bellini och Verdi, va? Alltså, det är mina favorit. Ja, ungefär så. Lätt att komma ihåg. Du har forskat och ägnat ditt liv åt kriminalitet då, och funderat kring det. Är det, när du kommer till operan då, är det någon sorts terapi att se det? Ja, det kan vara så. Det kan vara så enkelt. Ja, men det är så, man får ju ta avstånd till det, va? Det är inte som att stå i för rörmokahandskar och hjälpa polisen att dra upp ett lik som har legat i en dagvattenbrunn i en vecka, va? Det skulle även publiken här ha svårt att uthärda, va? Mm. Men utan det är något annat, va? Det är på låtsas, va? Och samtidigt så har du den där dramaturgiska effekten. Mm. Mm. Vilka är dina favoritscener då? Jag skulle hålla med Leif och säga att man vill ha det så långt bort som möjligt för att känna så mycket som möjligt. Så jag tycker om gamla hedliga operor med mycket blod som man inte kan förklara riktigt. Och vacker musik som kanske inte slutar bombastiskt utan slutar ganska mjukt kanske. Just den här utdragna processen, dödsångesten, den är också det svåraste på scen, eller? Ja, det är det svåraste, för man vill ju gärna nå publiken. Som artist skulle jag vilja säga att det är väl själva kärnan. Mm. Att man vill kunna, och samtidigt sjunga tekniskt bra, vilket oftast inte är möjligt. Men att få det liksom att bli öronbedövande, vackert och nå hjärtan. För målet är det att det ska gå rätt in i hjärtat. Det tycker jag, eller hur Leif? Ja, det ska ju känna något. Det är inget dåligt mål, ska jag veta. Nej. Gör du det då på dig? Ja, om jag ska vara så där personlig, va. Ibland händer att jag dricker för mycket, va. Och då kan man ju hamna i olika stämningslägen. Ibland blir jag sentimental. Och då brukar jag plocka fram Jussi och så sitter jag och lyssnar på dem där. Och då strömmar ju naturligtvis tårarna. Men Leif, jag måste säga, du har ju skrivit en egen opera. Får man säga det så här i tv? Ja, men det är mer ett libretto. Ja, men ändå, det finns. Ganska fint. Ja, visst. Ja, får man använda det? Ja, jag skulle gärna få se den uppsatt. Ska vi ringa Benny Andersson? Ja, verkligen. Är det några mord i den? Nej, ingenting faktiskt. Mm. Det var en poäng för mig. Mm. Jag ville göra något annat och då skrev jag den där. Sen har jag då försökt få den där förlagd och så, utan att lyckas nå vidare, för att jag förväntas ju skriva om brott. Va?
ungefär där du sitter lite längre bak, Leif, så är det bästa akustiken. Där vill man ofta ha sluttampen. Ja, det är något ljud som går rätt upp där. Vilka är de vanligaste mordvapnen i operan? Ja, samma som i verkligheten, kniv. Kniv är en klassiker, alltså den har följt med mänskligheten genom de svartare delarna av mänsklighetens historia. I Sverige så är ungefär 50% av alla mord sker med kniv. Mm. Det som gör att realismen brister i de här operamorden med kniv, det är ju att de här arierna är ofta ganska långa. Samtidigt som om det är huggna centralt i bröstet, för det ligger ju så att säga i sakens natur att det ska ske öga mot öga. Så. Och då blir det ju snabbt blodtrycksfall och så vidare, så att man kanske mäktar med 10-15 sekunder innan det är värdigt. Mm. Men inte på operan. Nej. Vad säger du då som kriminolog om detta, Leif? För du går ändå på det. Ja, det är klart. Det är själva poängen. Fantasin som får besegra verklighet. Opera och mord kan hänga ihop på ett mer konkret sätt. Och när vi ändå är här så ska vi passa på att berätta om ett riktigt historiskt fall. Mordet på Gustav den tredje. Det är den 16 mars 1792. Kungen och några av hans vänner sitter här uppe och äter middag. Och strax ska de gå ner på maskeradbalen. Men det finns ett orosmoment. Tidigare under kvällen så har kungen fått ett varningsbrev om att han är hotad. Att någon kommer försöka mörda honom ikväll. Hovstadmästaren från Essen tar det här på fullaste allvar. Kungen själv, han viftar bort det. Han vill gå på fest. Här dansar Stockholmspanassen. Och man har kommit till tredje kontradansen då kungen gör entré tillsammans med von Essen. De hinner inte långt förrän kungen blir omringad av festdeltagare i svarta kappor. Ett skott brinner av. Kungen vacklar till, men han håller sig upprätt. Attentatsmännen försöker förvirra genom att ropa elden är lös. Kungens adjutant skriker stäng alla dörrar. Vad som har hänt här nu? Ja, kungen rör sig här i sällskap med sina adjutanter i det här ganska mycket folk, ett par hundra. Och plötsligt så omringas han av ett antal svartklädda figurer i sådana här dominomasker. Och en av dem säger då god afton, vackra mask till kungen. Och innan han hinner svara så smäller ett skott. Så ser det ut. Och sen då, här har du krut som antänder. Pang, och så har du en laddning här bak och så... Alltså en krutlandning som driver ut det som du har stoppat i pipan. Och i det här fallet var det lite blandat. Det var småspik och annat. Va? Och det träffar kungen i ländryggen. Och då tar han sig för sidan så här. Och skriker, Arsus, vi blessé. Jag är sårad. Han talar franska, Gustav III. Han är ju kung, gubevars. Han har ju varit mycket i Frankrike tidigare. Sådana som han pratar ofta franska. Även i Sverige. Attentatsmannen har kastat sina vapen i efterskottet. Två pistoler och en kniv. Och de hittas naturligtvis. Va?
Och sen anlände då den dåvarande polismästaren Henrik Liljensberg. Han är kungen trogen. Och han inleder då en förundersökning. Och om honom kan man säga att han var inte särskilt lik den Hans Holmér som eftersände honom 200 år senare. Jaså. Nej, det här är en mycket effektiv man. Ja, vad gör man med alla festdeltagare? Ja, innan de får lämna så antecknar man deras namn. Och sedan medan detta pågår, då har Liljensberg redan skickat till sina medarbetare i vårvinternatten för att väcka upp stadens vapensmede. Man har noterat att ett av de här vapnen verkar ganska nyligen åtgärdad. I Stockholm vid den där tiden finns det 20-tal vapensmeder i en befolkning på kanske 30 000 människor. Så de knackar dörr där på natten och visar de här vapnen, och ganska snart, bara efter några timmar, så är det en av de här vapensmederna som känner igen sina egna lagningar. Mm-hmm. Och han säger att de där båda pistolerna, de gjorde jag i ordning för några dagar sedan. Och de tillhör en kapten Ankerström. Nästa dag så hämtas Ankerström och sätts i finkan. Och han erkänner väl i stort sett ganska omgående sin egen medverkan. Att det är han som har skjutit. Och hur illa sårad är kungen? Han är skjuten med en skrotladdning, kan man säga. En ganska ytlig skada. Ja, den har gett en ganska stor sårskada. Ett nästintill påsittande skott. Va? Och såret blir infekterat, infektionen sprider sig. 13 dagar senare så dör. Mätt med dagens mått så var det inte så märkvärdigt. Hade han råkat ut för samma skada idag så hade han säkert fått lämna sjukhuset morgonen därpå. Va? Det här varningsbrevet kungen får tidigare på kvällen. Det är skickat av en adelsman som är inblandad i den där konspirationen. Han heter Carl Pontus Liljehorn. Det leder till en konspiration? Ja. Och det är ingen större konspiration på den. För att han hystar in dem där med väldig iver. Och så sätter han dem på cellen. Och den tidens kriminalvård, den gick inte av för hacka, om jag säger så. Så de kroknar ganska fort på att sitta där och lättar då på sina hjärtan. Mm. Och så rullas det här upp. Och ungefär i det läget så bestämmer man att det här börjar krypa allt för långt. Varför då? Det börjar leda för nära hovet. Och den kommande kungen, Karl XIII blir det väl då. Som är bror till Gustav III. Så att han tycker att nu räcker det väl. Ankerström döms till döden. Avrättas. Först hugger man av honom höger hand. Sen så blir han halshuggen. Och sen blir han då för säkerhets skull då steglad. Sönderdelad och satt på hjul och sådär. Medans ett halvdussin av de andra, de blir landsförvista. Och i övrigt så blir det inte så mycket. Vilka det är? Det är Horn och Ribbing. Ja, Horn och Ribbing och sådär. Gustav Adolf Ribbing som tidig anfader till Magdalena Ribbing för övrigt. Etikettsexpert. Hon lär ha någon tavla av honom hängande över sängen. Jo, det är unga adelsmän. Högadel faktiskt. Hur snabbt gick det att lösa det här mordet? Ja, det gick i stort sett omgående. Allt väsentligt var klart redan dagen därpå. Och sen var det bara att ta i tur med detaljerna. Och det skiljer naturligtvis från det som hände knappt 200 år senare. Mm. Också en fredag för övrigt. Mordet på Olof Palme? Ja, just det. Fredagen 28 februari. Man har en hel del att lära av mordet på Gustav III om man ska betrakta mordet på Olof Palme. Och det är faktiskt lika vanligt att det är sådana som han eller Olof Palme med för den delen. Blir mördade så är det inte som ett uttryck för underklassens missnöje, utan statistiskt är det faktiskt oftare att det är överklassen och folk i deras egen nivå som ger uttryck för sitt missnöje på det här viset. Ja, Leif, finns det något ouppklarat med mordet på Gustav III? Ja, det är med säkerhet så var det betydligt fler inblandade i den här konspirationen mot honom. Och den här polismästaren i Stockholm, han kastar in dem i finkan på löpande band och alla faller till föga och erkänner. Förhörsmetoderna på den där tiden var ju ganska drakoniska, om jag säger så. Han hade nog kunnat hålla på genom halva adelskalendern om han hade velat. Men till sist så tröttnar ju då den blivande kungen.
alltså Gustav III:s bror, han tycker nu räcker det, va? Så han sätter stopp för det där. Ja. Och sen har man ju spekulerat i skälet till att, att den nya kungen sätter stopp. Är det att det börjar krypa allt för nära honom själv? Ja. Det kan nog inte uteslutas i vart. Du, nu är det dags för tittarna att få ställa sina frågor till professorn här. Ja. Om han nu känner sig redo. Ja, då, i ett ögonblick ska man ta fram frågan. Ja, jag kan ju faktiskt läsa frågorna så tar du hand om svaren. Ja, det är väl bra kanske. Ja, okej. Okay. Ja. Då kör vi. Ja. Vi har en fråga här ifrån Erling som skriver så här. Hur kan grova brottslingar helt plötsligt få byta både för- och efternamn? Ja, det kan vi ju alla få om vi begär att få det. Va? I deras fall så upplever de ofta en poäng. Och poängen skulle vara då att man vill bryta med sitt tidigare umgänge eller att man är orolig för att utsättas för hämndaktioner och sådär. Eller starta ett nytt liv kanske? Starta ett nytt liv och börja på ny kula. Mm. Allt vad du vill, va? Och ibland går man ju länge till att enbart byta namn. Man skaffar sig skyddad identitet och sådär. Det är alls icke ovanligt när det kommer till grova brottslingar. Vad säger du om deras val av namn då? Ja, de vill ju gärna ha lite sådär lite finare anknytning på något sätt. Jag erinnar mig osökt när Clark Olofsson, som ju heter Clark Odert Olofsson, han byter då namn till Daniel Odert de Munck. Okej. Okay. Inspirerad därtill av sin belgiska hustru. Och så förfranskar han det där svenska Odert till Odert. Ja. Så att, och det är ganska typiskt. De hittar på såna där namn som ger någon slags adlig anknytning, som ja, Gyllenfis då, om vi skulle ta någonting som mycket gyllen och stråle och glans och sånt där, och så tar man något annat och kopplar på. Det där godkänns ibland och ibland inte, va? Och när det inte godkänns så kan man lösa problemet genom att lägga in det här adliga namnet som ett mellannamn, som man exempelvis man heter då kanske Lars Bernadotte Johansson eller något sånt där. Och sen tappar man i ett strategiskt läge. Det där tyckte du kunde allting om. Ja, verkligen. Ja. Men vi tar en ny fråga. Från Turid som skriver så här. Vilken är den äldsta lagen som fortfarande gäller? Ja, det är den här om, från 1736, om svin i ollonskog. Och vad reglerar den? Ja, det är en överenskommelse om hur många svin man ska släppa då i nämnda ollonskog om det är olika markägare inblandade. Man kan väl säga att den har blivit obsolet i och med att vi nu i dagsläget så har vi väl några hundratusen vildsvin här i landet som inte bekymras om den typen av legala överväganden. Så att... Och tamgrisar brukar inte få gå ut så ofta? Nej, även om det händer dock. Mm. Det blir bra kött. Världens förnämsta skinka skapas på det viset i Spanien. Men den finns kvar, så den måste väl användas någon gång då? Nej, det uttrycket som man använder är att en lag blir obsolet. Uh-huh. Det vill säga att utvecklingen har på något sätt gjort att den inte längre är tillämplig. Ser man. Det finns många sådana. Mikael skriver så här. Är det ett lagbrott att springa runt på stan med en replika, alltså ett låtsasvapen, synligt så att andra personer ser det och till och med ringer polisen? Ja, det vet jag också allt om faktiskt. Jag var ju nämligen vapenutredare 1989, den första vapenutredningen under den senare perioden. Och då ville jag ha dem där kriminaliserade, för de går inte att skilja från riktiga. Så blev det inte generellt, men däremot kan man tänka sig att man använder dem i en sån situation så att det kan uppfattas som ett hot, va? Och då kommer kriminaliteten in den vägen. Det blir inget vapenbrott då? Utan... Nej, just då. Och vi hade ju nu senast den här händelsen i Södertälje, va? Där en av rånarna som hade en sån här replika, han blev skjuten. Mm. Nu visade det sig också att de hade ju även haft riktiga vapen som de hade lossat skott med, så att... Då har vi en fråga från Gunnel här. Man pratar om att Sverige svämmar över av illegala vapen. Men hur vanligt är det att illegala vapen används vid mord?
Ja. Ursäkta mig. Det är förkylningstider. Ja. Jo, nej, det är inte i svämmar över, det är en betydande överdrift lyckligtvis. Vi har i storleksordningen några tiotusentals illegala vapen av typen pistoler, revolver, automatvapen åker runt på marknaden. Och Gunnels fråga var hur ofta ett illegalt vapen används vid mord. Precis, precis. Det är tur att jag har det. Ja. Jo, nej, vi har, per år så har vi mellan 15 och 20 människor som blir ihjälskjutna. Och illegala vapen används numera vid flertalet av de skjutningarna. Det klassiska är sådana där skjutningar som man har haft i Malmö ett flertal eller i det här programmet nu senast i Uppsala, där vi i och för sig inte vet om det är ett illegalt vapen, för det har inte hittats. Men där jag är villig att sätta doktorshatten på att hittas det, så kommer det visa sig vara det. Va? Mm. Du, just nu så pågår polisens vapenamnesti. Och den som har då ett illegalt vapen hemma kan lämna det till polisen helt anonymt och riskerar varken åtal eller straff. Och vi besökte polisen för att ta reda på hur det där fungerar. Hej. Är det här man lämnar in vapen? Stämmer bra till vapenamnestin, ja. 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 Då kan du lägga ner ditt vapen i lådan där. Okej. Okay. Mm. Ja, du sitter här bakom ett skottsäkert glas. Varför då? Jo, utifall det skulle komma någon och lämna in ett vapen som är laddat. Och det händer? Det händer, och det har väl hänt någon enstaka gång att det har varit det. Okej, okay, då är vi klara. Då ska du få ditt kvitto. Mm. Nu kommer jag lägga det i den där boxen och skjuta ut, så får du ditt kvitto. Så allting klart sen. Ja, tack så mycket. Hej. Titta där. Här har vi vapen alltså som ni fått in. Ja, det är en del av de vapen vi har fått in. Både gevär då, och sen en hel del enhandsvapen som ligger på bordet här. Ja. Alltså pistoler och revolver då. Ja. Och det är väldigt mycket pistoler och revolver, nästan hälften. Ja. De här ser ju brutala ut här borta. Den här till exempel. Oj, tung var den också. Ja, den är både tung och stor och brutal som du sa. Det är kaliber 50, så det är en väldigt stor kaliber på den där. Peter, du är ju ansvarig för vapenamnestin. Är det här ett bra urval på vad ni brukar få in? Ser man totalt sett på vapeninnehavet i Sverige, så är det ju så att det är väldigt mycket jaktvapen. Men ser man här under vapenamnestin, så är det förhållandevis mycket av den här typen enhandsvapen, pistoler och revolver. Också förvånansvärt mycket sådana vapen som då kan vara intressant för kriminella personer och sådana som vill använda dem vid brott eller liknande. Mm. Vi har ju fått in en fråga från en tittare som undrar vad som händer om ni får in Palmevapnet. Är inte det en sån här 357 Magnum? Ja, det är motsvarande vapen, och naturligtvis är ju det en sån vapentyp som vi skulle undersöka extra noggrant och provskjuta och så vidare. Och skulle det visa sig vara Palmevapnet, så skulle vi ju kunna identifiera det, det är jag övertygad om. Ja, vi väljer ju ut sådana vapen som vi då tror kan ha använts vid brott, och det har vi en övergripande bedömning av vilka vapen vi ska kontrollera. Det är att provskjuta och kolla spår på kulor och sånt här, men vi är oförhindrade även att göra andra undersökningar av vapen. Allt ifrån att ta fingeravtryck eller kontrollera DNA. Var undersöker ni vapnen någonstans? Alla vapen som vi inte hittar någon registrerad ägare på, och det är ju det stora flertalet då, de skickas ner till Statens kriminaltekniska laboratorium. Där väljer vi ut vilka som ska undersökas närmare, och därefter så går de till destruktion, alltså de smälts ner då. Vi har ju fått in många tusen vapen vid de tidigare amnestierna, och det är jag övertygad om att vi kommer att få in den här gången också. Ja, vapenamnestin pågår till den 31 maj, och polisen har redan de första två veckorna fått in över 2000 vapen runt om i landet. Och bara här i Stockholm har man fått in ett halvt ton med ammunition. Vad säger du om det, Leif? Jo, det är väl alldeles utmärkt. Jag tycker om den här åtgärden.
Varför då? Ja, det sanerar ju marknaden. Va? Det är ju alldeles onödigt att det ligger en massa dödliga vapen och skräpar. Även hemma hos fullt hyggliga och anständiga människor. För det finns ju alltid en stöldrisk. Mm. Det här är den tredje vapenammunitionen, eller vapenamnestin på 20 ja, år. Ja, precis. Ja, borde det vara oftare? Alltså? Ja, det tycker jag nog faktiskt att det borde vara. Och ibland så kommer även de värsta busar på att de ska göra så med det här för att bryta med det tidigare så att säga. Och då kan det ju bli väldigt problematiskt. Och under den tid som jag var aktiv då så jag vet att jag levererade ett flertal vapen till polisen som jag hade fått just på de vägarna. Mm. Och då det inte var vapenamnesti. Va? Mm. Och den metodiken används av polisen faktiskt. Att man utnyttjar sig av det där. Va? Och säger att de här har man bara liksom trillat på. Mm. Just för att få undan dem från marknaden. Och då ser man naturligtvis och kollar så att det inte var det vapen som Palme blev skjuten med och sådär. Ja. Genom ballistiska undersökningar. Men hittills har inte det gett något särskilt. Och när man har funnit det så går de till destruktion. Ja, men det är en del saker man inte ska komma med till polisen nu. Ja, det är ju typ handgranater och sånt där. Va? Och det har hänt nu här de senaste veckorna. Ja, folk kommer ju släpande med allt mellan himmel och jord. Och det kanske är bra, men då skulle man kanske göra så istället. Att man inte håller på att pilla på den där utan ringer, va? Men det var väl bara någon vecka sedan när någon kom inbärande på två spränggranater, ja. Tror jag. Både i Stockholm, Södertälje och Halmstad har väl det här än, tror jag. Då är förtjusningen blandad, vill jag väl påstå. Men samtidigt är det ju väldigt bra att de kommer undan. Ja. Men vapenamnestin omfattar i och för sig inte sånt, va? Men det är också sånt där som har blivit liggande. Ofta någon gammal släkting som har varit militär, va? Mm. Släppa med sig sånt där hem och lagt i potatiskällan och sen får barnbarnen ta över. De har inte en blek aning om vad det där kan ställa till med. Och det måste ju bort. Mm. Så in med vapnen och låt ring polisen om du har en granat där. Om det är såna här mer omfattande militära historier som granater och projektiler. Va? Mm. Då kan man med fördel låta dem ligga och så kontakta och säga kom och titta på det här. Va? Men är det vanliga gevär och pistoler, revolver och så vidare, då är det bara att stoppa dem i en väska och åka ner. Mm. För några veckor sedan så tog vi upp ett mord i Uppsala julen 2011 där den misstänkte dömdes av tingsrätten till 16 års fängelse. Och idag har hovrättens dom kommit och den friar mannen. Hur är det möjligt att två domstolar kan komma till så olika slutsatser? Det har hänt och det är inte vanligt kan jag säga. Det händer ungefär, när det gäller mord så händer det kanske en gång på 20. Va? Ja. Och hovrätten friar den här mannen på samtliga punkter. Du har hovrättens dom där? Ja, jag har läst den och det är en både välskriven och balanserad dom. Det var så att tingsrättsdomen i väldigt hög utsträckning hängde på vittnesmål från en ung kvinna som har varit närvarande när det här händer. Hon har sett sin kompis bli skjuten. Hon har själv blivit hotad till livet. Ja, precis. Ja. Och hon bedömdes då ha mycket hög trovärdighet. Och man kan säga att hon är liksom den tavelkrok på vilken den här första juridiska domen då hänger. Nu har hovrätten omvärderat hennes vittnesmål och inte så att man säger att hon ljuger i den meningen att hon pratar mot bättre vetande. Va? För att det gör man noga klart att hon tror nog ungefär att det är på det här sättet som hon säger. Men det finns en mängd omständigheter av annan karaktär. Det kan vara andra vittnesmål, det kan vara tekniska saker som man har säkrat vid brottsplatsen. Och eftersom beviskraven är väldigt höga vid ett sånt här brott så har nu de passerat under den där gränsen att ska man döma någon så ska det vara bortom varje rimligt tvivel. Jag utesluter samtidigt inte, och det gör inte heller hovrätten, att han skulle vara helt icke inblandad i det här. Utan de säger det att visst, det finns en del som talar för att han kan ha funnits med på någon kant. Men det talar inte så starkt för det att han ska dömas för någon form av medverkan. Vet du vad, Leif? Ja. Nu ska vi byta ämne. Ja. Vi ska få följa med på ett ovanligt arbetspass med polisen i Hemavan. För lagens långa arm når ända ut på Karlfjället. Mm.
Du sa det att du var utrustad med lite annat, lite extra utrustning. Jag, ja. Vad var det? Ja, men då man får så här på fjället, då måste man ju ha... För det första så, hej älg alla, så hej kart och kompass. Och så sen tändstickor är ju bra. Och helst i en plastpåse då så de inte blir blöt. Sen har jag en kåsa med mig. Och kåsan då, är ju ifall att någon skulle... Man stannar till hos någon så här och så skulle de bjuda på kaffe. Och då säger de att du får kaffe om du har en mugg med dig. Jag menar, då utan mugg då får jag ju ingen kaffe. Vad är det för några som kommer då? Men det är alla möjliga. Allt från ungdomar med hoppskotrar som vi säger. Nej, men med såna här racerskotrar till ja, familjer och med kärke och allt. Det är varierande. Ja. Här är polisen här. Vi har blåskontroll. Har du förarbevis med dig? Yes. Vad är det då som är speciellt skulle du säga med att jobba i glesbygd på det sättet som polis? Jag tycker den här bredden, alltså att ena dagen kanske vi har problem med narkotika, då är man narkotikapolis och nästa dag då är det kanske trafiken som behöver resurser och nästa dag då håller vi på med utredningar och alltså den här allsidigheten, det är för mig tjusningen. Så, då ska du få ta ett djupt andetag, så blås du så länge det piper tills du hör ett klick på slutet. Så, bra. Då är du på bruten luft. Bra. Negativt, bra. Vad tänker du om att du blir stoppad av polisen då? Alltså jag glömde körkortet hemma. Så det var så liksom bara... Satan, 500 kronor böter. Vad har du för personnummer? 96, 12, 20. Ja, 96, 12, 20. Okej, okay, så du kan åka få böter här för 500 spänn för att du inte har med förarbeviset? Ja. Hur många är ni som jobbar här uppe egentligen? Cirka 10 poliser i Fjäll Nord, alltså nä på Fjäll Nord. Och hur stort område är det? Det är ju 2 kommuner. Och är ju i mil så är det ju, hur lång är det? Cirka 30 mil kanske. Långt och man kan ha 20 mil brett. Erik Marcus, Nilsäter. Ja men du, vad bra. Du vill tacka för det. Slutkom. Vad bra. Då tror vi på att det var du det här. Så bra. Du uppgav ju namn och adress och så. Så att... Det är väl ungefär drygt 25 000 personer som bor här under den här tiden. Eller bor här som är här. Normalt är det 1 000. Så att det blir ju en koncentration. Och sen blir det helgjobb. De kommer upp för att ha ledigt. De dricker alkohol. Och då får vi jobb. Polisen som har kontroll. Här var det kontroll. Jajamän. Behövs det fler poliser eller? Vi skulle vilja vara fler. Sen har vi ju svårt att rekrytera folk till inland. Och... Jag kan inte förstå, framförallt inte en sån här dag när man kanske får vara ut så här. Nu ska vi se. Då får du ta ett... Magnus, den där. Ta den där. Ta. Mikael, kolla va? Ja. Det var skoter som vände. Ja. Då blir man ju alltid lite misstänksam. Ja. Så det var jättebra. Tack så bra. Här kommer skoter till han. Jag körde kappan här då. Men han får komma dig till. Ja, men okej, okay, då vet vi. Okej, okay, då körde fattan. Då körde fattan. Ja. Då skulle han komma ändå. Men alltså, en sån här gång då de vände om. Ja. Och så far iväg. Ja. De kan ju vara full. Ja. Eller de kan ju, förmodligen är de osäkra. De kanske har druckit på kvällen och är osäkra. Så att de är ju alla får vi inte tag på. Nej. Men nu åkte de ju kappan här och han ju kappan här borta. Ja. Men en del de... försvinner ju bara. Ja, hur länge... Det var mycket mer att köra med än vi. Jaså. Och så är det så här, vi ska ju inte hålla på att jaga heller. För det första är jag ju rädd om mitt eget liv. Ja. Eller vi ska ju komma hem då dagen är slut. Men sen kan vi ju stressa dem så att de kör av vägen och kanske skadas eller inte av dö. Hej! Vad är det? Vad hände? Jag skulle till Stator, men då var jag bortvinkad från att spela i någon tv-inslag. Jasså? Men... Jaha, var det dig du trodde? Ja, jag var inte ombedd att komma hit. Ja, vi som trodde att du skrev. Jaha, nej. Det var för att du såg kameran i vägen. Ja, det var det. Jag trodde att ni ska få liksom blåa kläder än polisen, ja. Men de var ju orange. Jag trodde att det var någon pistvakter. Ja.
Alltså vi är ju van att jobba med långa avstånd. Om det blir en handräckning till psyket till exempel härifrån, ja men då har vi 40 mil enkel väg. Så att då går ju hela det passet på. Men säkerheten blir lite annorlunda också. Ni måste tänka på ett annat sätt där. Jag tror vi har lärt oss att ha ett lite annat taktiskt tänkande. För vi har ju, ofta är det ju kanske bara en patrull igång och skulle då hända någonting, ja men då vi har som ingen nytta av den larmknappen på något vis, utan om vi hamnar i något underläge då kanske det tar 2 timmar innan vi har någon patrull som hjälper oss. Kan du ta något exempel på en sån situation? Ja, ofta är det ju, alltså många som bor i det här området, de har ju vapen. Och är det då mycket, om det stök med alkoholen och här blir misshandel på det viset, då kanske man inte ska gå in hur som helst. För man vet att ja, men i det här huset finns vapen. Och... Härligt! Så, då är vi här. Vilken arbetsmiljö ni har. Det har inte blåsigt i dagen. Så kör vi då far jag först och så kommer du sen bara. Okej. Okay. Och så bara försiktigt med gasen. Hur fort får jag köra då? Ja, 70. Inte fortare än 70. 70, okej. Okay. Och så fort kör vi inte nu. Vi får väl se. Det är svårt att rekrytera poliser till glesbygden, men det kan ju faktiskt också vara ett sätt att bli kvar i glesbygden, att bli polis. För att de här poliserna som vi träffar här, de är alltså en före detta möbelsnickare, lastbilschaufför och tulltjänsteman som har omskolat sig. Ja, de trivs där uppe, vet du. De vill ha den där med jakten och vilden och allt det där. Det är ganska... Kan det finnas en poäng med att ha gjort något annat innan man blir polis? Ja, det finns en stor poäng med det faktiskt. Samma poäng som med all mänsklig erfarenhet. Mm. Men många poliser är ju tyvärr så att de flertalet av dem kommer ju direkt från skolan till ett jobb som faktiskt kräver en stor erfarenhet av just hur människor är. Och att sticka emellan dem ett antal år ut i yrkeslivet och skaffa sig den här erfarenheten, det är faktiskt inte alls fel, tvärtom. Du, det är sista programmet nu för i vår. Mm. Hur ska du, som du brukar säga, fylla livet nu med innehåll och mening? Ja, jag har mycket att göra nu. Jag håller på att skriva en bok som ska vara klar snart och sen så har jag lite andra projekt som jag ska ta itu med. Mm. Sen får jag väl umgås med, jag har ju ett växande antal barn och sådär. Ja. Så då får jag väl umgås med dem. Jag vet inte, det är lite blandat. Jag är inte så där. Barn är väldigt påtagliga. De pratar ju oavbrutet. Ja. Hoppar upp och ner i knät och så där. Svårt att koncentrera sig. Du får mer tid med barnbarnen alltså? Ja, ibland blir det mycket. Du får ledigt från mig i alla fall ett tag. Ja, det är väl snarast den sorgen som jag ska försöka överkomma då. Ja. Jag tror jag ska klara det. Ja. Och du, vi är ju tillbaka med 10 nya program i höst. Mm. Ja, så vi får väl bara säga att ha det så bra till dess. Mm. Ta det lugnt där ute nu. Precis, och sköter. Sköter jag, gör det. Hej så länge. Med en massa höbalar och en av grabbarna går upp då och tittar och ser då att höbalarna, det är något som inte stämmer. Det är alltså urplockat ett antal balar för att då ge ett utrymme att gömma sig. Och när kollegan då lyser med ficklampan ner så ser han att någon ligger under där. Det var ju, kan man säga, tips egentligen som ledde fram till samtliga 4 gripanden från personer då som hade gjort oss uppmärksam på en del konstiga beteenden som inte riktigt stämde in i det hela.
Ja, när man har arbetat intensivt i princip i 58 timmar med vissa avbrott naturligtvis, så är man ju fortfarande igång och alla är nöjda över att man har fullgjort uppgiften. Ja, klockan 17.11 då så kom det ett larm in till ledningscentralen i Stockholm angående en fritagning vid anstalten här i Norrtälje. Men det dröjer bara en vecka. Sen är det dags igen. På eftermiddagen den 4 augusti anländer två bilar till Norrtäljeanstalten. Med hjälp av den ena slår man upp grinden så att tre interner kan ta sig ut till flyktbilen. Ja, det är bara att konstatera att det var ytterligare en rymning med också ett antal personer som betraktades då som farliga och var dömda då för grova brott. Och vi byggde ju i princip upp en liknande insats då som vi hade gjort en vecka tidigare med de komponenter som vi behövde då. Och sen avslutades då, kan man säga, rymningssäsongen 2004 med Mariefred då i 24 september. Ja, fyra dramatiska rymningar på ett år. Det här satte press på kriminalvården och polisen. Ja, även på justitieministern om jag inte minns fel. Ja. Han hade ju ganska knepigt där. Det var Thomas Boström som var... Ja, precis. Ja. Jag skulle ha ätit middag med en av hans regeringskollegor, minns jag. Men den fick lov att ställas in beroende på att Bodström hade fastnat i svängdörren där. Moderatledaren Fredrik Reinfeldt krävde väl till och med hans avgång? Ja, jo, men det hör ju till liksom själva den politiska gudstjänsten. Mm. Så det är väl inga bys om. Men det intressanta är ju att i ett längre perspektiv så har inte... Ett längre, alltså jag talar över några tiotals år, så har inte rymningar ökat utan minskat. För det Bodström föreslog var väl ett superfängelse? Ja, precis. Och det var ju lite olyckligt tyckte jag. För att det blev lite på något sätt som att när man granskade situationen som sådan så var det nog bra, ganska så bra säkert på de redan befintliga. Men så bygger man då istället ytterligare en sån här anstalt enligt akvarieprincipen. Hur då? Alltså, ja, det är nästan omöjligt att ta sig därifrån. Ja. Och det är Saltvik-anstalten utanför Härnösand. Och så har vi då säkerhetsanstalterna då på Hall och Kumla. Ja, och Tidaholm också. Ja. Jo, det finns ett flertal. Och så finns det avdelningar även på andra anstalter som är säkra. Och det är ytterst sällsynt att någon tar sig därifrån. Ingen har rymt ifrån de här säkerhetsavdelningarna sedan 2004. Nej, men det beror ju på att man öser ju in. Och vi talar i storleksordningen 100. Jag insåg att det skulle bli ett par intensiva dygn med att hålla på med den här insatsen. Ja, det första jag tänkte var att nu händer det igen. Vi hade Kumla i tankarna. Ungefär 180 länder hade kännedom om de här rymningarna ett par timmar efter. Rymningen ägde ju rum då det var en tisdag den 27 juli, strax före midnatt. Så jag klev upp vid fyra tiden, skulle skjutsa min yngsta grabb till Arlanda. Och då får jag upp morgontidningen och ser då att det var en väpnad fritagning från Hall. En intern hade larmat och ville ha hjälp med huvudvärkstabletter. Två vakter kommer upp, möter en beväpnad Tony Olsson som inte då är inne i sin cell. Tony Olsson tar så småningom en av de här vårdarna som gisslan och ser till att tre medinterner då får komma ut ur sina celler också och ta med sig dem. Tony Olsson och några av de andra hade ju visat tidigare då en dokumenterad extrem farlighet i olika delar som vi naturligtvis var väl medvetna om. Och man får ju alltså vara lite noggrannare i valet av taktik. Man får fundera på vilka enheter som går fram var och så vidare. Man kan säga att motivationen sjunker i alla fall inte, även om den hade nog förmodligen varit väldigt hög, även om det inte hade varit en polismördare. Det är ju typiskt sådana här knutpunkter, broar och så vidare, där man då måste passera för att kunna lämna ett område. Sen har vi ju även då möjligheter att söka igenom fordon där vi då har anledning att anta att personerna kanske gömmer sig inom bagageluckor och så vidare. Rikslarm utfärdat. Under förmiddagen har polisen funnit flyktbilen in till en sjö i Sorunda trakten nära Hall. Och polisen håller just nu på att undersöka fordonet.
Det första genombrottet var när vi hittade flyktbilen tidigt på morgonen efter rymningen. Därigenom kunde vi, var vi stärkta i våra antaganden att de fanns i närområdet. Vi hade ju insatsstyrkan, nationella insatsstyrkan ute, piketpersonal med hundpatruller, helikopter låg hela tiden över det här aktuella området. Så jag kan tänka mig att man kände sig väldigt stressad i den här situationen. Efter 18 timmar ger den första rymlingen upp. Han har gjort misstaget att gömma sig vid det välbevakade Totalförsvarets forskningsinstitut en dryg mil från Hall. Vid 10-tiden på morgonen dagen därpå grips nästa person. Han hittas utmattad vid en busshållplats i närheten. 3 timmar senare hittar man den tredje rymlingen gömd under en vägbro, och så han ger upp utan motstånd. Kvar är nu bara en person. Den tredje dagen åt fortsatte eftersök av Tony Olsson, som då var den som saknades. Sökandet pågick under natten och vi fick på morgonen dag 3 indikationer om att Tony Olsson då fanns möjligtvis på en gård i närheten. Ja, piketgruppen då kom ju fram till den här ladan och då är det som en... Någon liknande motprestation för Stina. Nu har Fredrik nappat här. Nu har han skickat en bild här. Oj då. Det får man säga. Han ser betydligt yngre ut än 43. Wow. Är du helt solen nu? Kan kamma. Aha. Video från Fredrik. Här är Fredrik. Iförd kläder, 34 år. Fredrik tycks ta det här från den humoristiska sidan, så jag tänkte bjuda in honom till mitt program. Helst inte. Videosamtalet med Fredrik avslutades. Han avböjde alltså medverkan i programmet. Ja, det var inga problem för dig att hitta en nätpedofil. Nej, det var ingen konstant. Men i en rättslig mening så är jag ute på tunn is. För det jag ägnar mot är högst sannolikt en brottsprovokation. Va? Polisen får inte göra så här? Nej, det får de nog inte. Men det går ju naturligtvis att ordna till så att de får. Va? Och de här är ju lätta byten. De hugger hela tiden. Va? Det är som att hamna i ett stim. Va? Och man behöver inte vara så där särskilt förslagen. I andra länder så får ju polisen använda den här typen av brottsprovokation. Ja, mycket värre saker än så. Borde svenska polisen också få göra det? Jag är inte så glad i den där tekniken faktiskt. Jag är lite gammaldags. Jag tycker man busar ska man hålla på armlängds avstånd och helst längre ändå. De här är ju knepiga naturligtvis, så att vi måste hitta sätt att komma åt dem. Mm. Men det finns ju inget hinder mot att man lägger det på själva nätdistributörens ansvar. Och sen så tar man och kriminaliserar honom då för det fallet att han missar någonting. Mm. Och då är pengar kolossalt effektivt. Alltså det är nästan en hopplös uppgift att sitta och jaga barnporr och våldsporr på nätet. För det är så ohyggligt stort utbud. Va? Men distributören av det är ju hela tiden densamma. Mm. Och man då sa åt dem att varje gång vi hittar något sånt här så får du betala 1 miljon kronor eller dollar eller något sånt här, va? Då skulle ju förtjusningen i den där hanteringen avta ganska dramatiskt. Va? Och det skulle bli effektivt. Va? Böter alltså, det är det du föreslår. Pengar är det som de här aktörerna som distribuerar. För det handlar ju om pengar för dem. Va? De har inga som helst moraliska värderingar som styr deras handlande. Utan de är intresserade av att tjäna pengar. Och om det plötsligt då drabbas av väldigt höga kostnader så tjänar de inga pengar. Och då försvinner motiven för att hålla på med det. Och de sajter där barn är ute och chattar, de är i och för sig måna om att det inte finns pedofiler där. Och de samarbetar ju faktiskt med polisen också. Ja, det gör de. Jo, det gör de. Men man kan ju naturligtvis sträcka ut det där i princip hur långt som helst. Mm. Så att, Du, Leif, något helt annat. Mm. I helgen så skedde en spektakulär rymning i Kanada. Med hjälp av en kapad helikopter så fritog man 2 fångar från ett fängelse. Och det är inte ofta vi ser fritagningar i Sverige, inte numera. 2004 var det annat, då skedde 4 stycken. Och mest uppmärksamhet fick fritagningen av polismördaren Tony Olsson från Hallanstalten i Södertälje. Jag tror att man, som jag fattar historiken här, så inledde man inte förundersökning då. Utan då tyckte man väl att det inte gick
att det inte fanns uppgifter så mycket att spåra där, i det läget, i den anmälan. Vad tycker du om det idag? Ja, jag kan ju inte ha direkt synpunkter på det. Det får ju den som fattade beslutet så att säga ha synpunkter på möjligen. Men så här i efterhand kan man i och för sig då tycka att det kanske hade varit läge att inleda förundersökning och göra det som möjligen kunde göras i den. Vem är det som är ansvarig för att ha lagt ner det här ärendet då? Ja, det är ju den som var så att säga jourhavande polisiär förundersökningsledare eller granskare då vid den tidpunkten där. Om ni hade utrett den här första anmälan och kommit på spåret då, lite tidigare, vad tänker du om det? Ja, det vet man ju aldrig man hade gjort. Alltså, att vi har kommit med honom på spåret och fått honom och gripit honom, det är ju svårt att säga. Ja, polisen fick alltså in en anmälan mot den här nu häktade mannen redan i januari. Valde att inte inleda en förundersökning. Ja, en och en halv månad innan hon tar livet av sig och... Det, sånt där händer hela tiden faktiskt. För att de som sitter och tar hand om inkommande anmälningar, de har på sig ett starkt krav att gallra dem så långt som möjligt. Va? Mm. För anmälan hamnar inte hos... Och då händer det återkommande att man skriver av saker som med facit i hand så visar sig att det beslutet var helt tokigt. Ja. Så det är mycket illa naturligtvis. Men sen får man en ny anmälan 3 dagar efter att hon har dött. Mm, den här flickan som Och då hamnar ni på rätt ställe. Va? Och nämligen hos den här roten som har hand om sådana här ärenden. Så då kommer den rätt från början. Och sen agerar ju de med berömvärd snabbhet och skärpa. För redan 3 dagar senare så har man spårat upp och gripit den här personen. Mm. Men det som gör det olustigt... Det är ju det där första som då försvinner i hanteringen. Och det har förvisso hänt många gånger tidigare. Och betydligt värre ärenden faktiskt. När det har ett av landets mest uppmärksammade sexualmord. Mordet på Lilla Ängla. Mm. Det hade förmodligen kunnat undvikas faktiskt. Om man hade varit vaksam på det som redan låg i den polisiära maskin så att säga. Om den här anmälan hade tagits på större allvar då när den kom, skulle man till och med ha kunnat förhindra som hände sen? Det är ju en spekulation, men det kan ju i vart fall en spekulation som i vart fall inte går att utesluta. Anmälningar om sexuellt utnyttjande mot barn på nätet, ja de bara ökar. Och en metod för att komma åt nätpedofiler kan vara den som faktiskt Leif testade tidigare i år. Han gick ut på nätet under pseudonym, kallade sig för Fina Stina 13 och det dröjde inte länge förrän han fick napp. Vi har under en falsk identitet så har vi gett oss ut för att jaga skurkar och i det här fallet så har vi jagat dem på nätet. De beten vi har använt oss av, det är 2 stycken profiler på små tjejer. Föräldrarna har erbjudit nakenbilder på sig själv och antytt att han kan tänka sig. Ikväll tar vi upp ett av de mest omskrivna morden i svensk kriminalhistoria. Så ser det ut. Och det träffar kungen. Och då tar han sig för sidan så här och skriker Arsus vi blessé. Jag är såren. Och så om året och man sa att det var svängdörrar på landets fängelser. 2 vakter kommer upp, möter en beväpnad Tony Olsson som inte då är inne i sin cell. Magnus, den där, ta den där. Ta. Och lagens långa arm når ända ut på fjället. Anton kan ju vara full. Förmodligen är de osäkra. De kanske har druckit. Och välkomna till säsongens sista Veckans brott.
Du Leif, det här uttrycket lagens långa arm, var kommer det ifrån egentligen? Nej, det är ett gammalt uttryck. Alltså, polis får vi i dagens mening först på 1800-talet. Och det avser polisen, det är en sån där lagens långa arm, det är polisen. Ja. Men det uttrycket finns ju tidigare. I äldre tider har man motsvarande funktioner. Alltså det är kungamakten som styr. Va? Så att det är kungens förlängda arm. Okej. Okay. När han ska utöva sin makt och sådär. Och då har det så småningom översatt. Man, ibland förekommer också uttrycket lagens starka arm. The strong arm of the law på engelska. Eller the long arm of the law. Och i det svenska fallet talar man ju allt ofta om lagens långa näsa. Jaha. Ja, att de står där med lång näsa. Ja, okej. Okay. Ja, det är en liten ironisk historia. Ja. Och hur långt lagens långa arm når, det ska vi titta på lite senare i programmet. Den är högst variabel skulle jag vilja säga. Veckans absolut mest uppmärksammade rättsfall är ju den misstänkte nätpedofilen från Göteborg som kan ha drivit en 13-årig flicka från Kumla till självmord. Och ikväll så kan vi avslöja att polisen i Örebro fick in en anmälan mot den här nu häktade mannen redan den 26 januari. Då var det också en ung flicka som hade blivit utsatt för sexuellt ofredande på nätet. Men vad hände med anmälan? Den anmälan tror jag, den kom aldrig ut. Så jag såg den aldrig här på roten, utan den hamnade liksom i filtret där.